first image he told me about was of 3 children on a road in Iceland in 1965. He said that for him it was the image of happiness, and also that he had tried several times to link it to other images, but it never worked. He wrote me, "One day I'll have to put it all alone at the beginning of a film, with a long piece of black leader. If they don't see happiness in the picture, at least they'll see the black." Ja, det var det att jag har aldrig haft svårt att vara ensam. Jag har tvärtom haft väldigt behov av ensamheten. Ända sedan jag var barn så tyckte jag om att vara ensam och leka ensam. Ensamheten har för mig aldrig varit ett problem. Jag undrar om alla människor är instängda. Du är ditt, jag är mitt, var och en i sin kub. Alla människor. Sen så de här makalösa 24 åren med Ingrid. Och jag upplevde den någonting så oerhört som en gemenskap. He wrote me, "The weight of the world is love." Ces éclats de soleil ranimaient son âme, qui détestait le brouillard, qui avait besoin de chaud. Under the burden of solitude, under the burden of dissatisfaction, the weight we carry is love. The warm bodies shine together in the darkness. The skin trembles in happiness. And the soul comes joyful to the eye. Men gemenskap, det går ju aldrig att återskapa. Så att nu har jag återgått till den här ensamheten. Vem är jag och varifrån kommer jag? Och varför har jag blivit så som jag är? Förstår du det bättre nu? Nej. Nej. Sämre. Mindre. Eller rättare sagt inte sämre. Vet mindre om mig själv nu. Jag visste för 10 år sedan. Det gör jag nog. Yes, that's what I wanted. I always wanted.
I always wanted to return to the body where I was born. Je suis Saint-Esprit. Je suis saint d'esprit.